Elon Musks hjärnimplantatföretag Neuralink anställer en klinisk prövningsledare. Företaget i Fremont, Kalifornien publicerade en jobbannons och sökte efter någon med förståelse för den kliniska prövningsprocessen från början till slut. Kvalifikationerna inkluderar hantering av kritiska FDA interaktioner och kunskap om amerikanska läkemedelsmyndighetens förordningar. På företagets hemsida står det vi skapar framtiden för hjärnans gränssnitt genom att nu bygga enheter som hjälper människor med förlamning. I augusti förra året lade Neuralink upp en film som visade en apa som spelade tv-spelet Pong genom att bara använda sig av sin hjärnaktivitet i samarbete med implantaten. I december berättade Musk för Wall Street Journal att han förutspår att man kommer att implantera Neuralinks enhet i mänskliga hjärnor någon gång under 2022. Men Bloomberg anser att Musks förutsägelse är alltför optimistisk eftersom han gjorde ett liknande uttalande 2019 om att enheten skulle vara i människors hjärnor det kommande året. Neuralink har ännu inte offentligt meddelat om de utför mänskliga tester.